so. Oh, hey. Meet Claptrap. Vadå? Jag har glömt av öppning, har dig. Det är en pistol. Ja, det är en pistol. Nej, det är en SMG. Oh. Wow. 1000 damage på ett skud. Jag fick 2 expert. Ja, det var han död. De bränner. En yeah. Barbecue. Claptrap är där nere. Ah, fucking buzzards. Ni går fel väg. Shit, han skit. Ja, han dör. Helvete då. Jag vet ännu inte vad som fungerar bäst mot buzzards. Så länge de dör så är jag förnöjd. Stick av. Jag trodde Claptrap skulle vara i Sanctuary. Nej, det är ett uppdrag på den då. Ding! Så då. Hej, oj. Jag kom upp mitt på kärven nu. Jag dinga för ja, där till du har spilt utan mig. Jaha. Ja, det är bara därför du level upp för mig. Inte för att jag är pro ändå. Vad kallar du det? Inte för att jag är pro ändå. Nej. Nej. Ja. Man måste vakna upp här. Sluta att leva i en dröm. Åh, helvete. Kära. Jävla buzzard 3. Åh, oh, helvete då. Åh, alltså. Oh, det är bara smack. Och där vänder man många robotar. Ja, han där handsome Jack sänder in på oss. Ändå jävla buzzard. Ja, han tar då. Oj, det var här ja. Nej, jag är inte här inne. Jo då. Det var här jag sprang rätt i den där grejen och dödde. Ja, det har inte varit där för. Vi var här i lagerhuskassa och sprang i den och dödde. Eller, den var blå då. Nej. Okej. Nej. Kan du inte bara gå runt? Det har varit så mycket enklare. Det har faktiskt gått an också. Jag måste vänta på den här tarden ska slå den där. Nej. Second win fick jag faktiskt. Åh, helvete. Oh, det är som badass asshole buzzards. Ja, seriöst? Inte heller. Jag träffade ju det ganska kul det där. Hä? Det träffade jag i det hela tatt dig. Är de umuliga att skada eller? Hä? Där träffade jag. Ah, där kommer en till. Åh, herregud. Är det en hagle jag brukar då? Nej. Ja, han resisterar skudden mina. Ja, du bara dräppte han, du. Nah. Ja, den mot ett helt. Hej, ja, det var Hugglo med. Den du gav till mig sist vi spilte. Åh, wow! Jag har ju en längre. Det enda som suger med de här haglen är det att de inte är god mot serviers då. Slagger det. Ja, du är ned då. Oj, helvete! Åh, oh, väck därifrån! Oh, shit! Du är uppe, då. Ja. Wow, shit!
Ow. Då är du. Så, ja, jag tror jag skjuter en gång till där. Tog på skud på riflorna. Nej. I stolen. Eller som grejen kallar den heter. Där vill det vara på ett sånt här. Jag har ingenting som fungerar mot det här. Ja, kom igen. Hä? Holy shit! 10,000 damage och han dör inte. Motherfucker. Ja, det kommer gå. 10,000 är ganska mycket då. Ja, kom igen. Oh! Och en liten mini-nukta där. Oh my god. Whew. Come to us, but I got that hard. Yeah. Oh, bastard. Banner serviers. Ah, okay. Slab support, bastard, yeah. Det var oss. Han brukar level, men. Hä? What the fuck? Oj! Jävla kukast, jag fangar mina. Det går bra. Åh, han blir att sprängas. Han. Åh, där. The fuck is this shit? Oj, vi har mortars här framme. Nice. Egentligen inte. Jo då, jag är lite mer intressant. Ah shit. Oh shit. Jag kommer inte iväg för den jävla cirkeln. Jag kommer inte igenom där dag. Jag tror jag kommer förbi. Ja. Ja nej, snart. Nej. Med dig. Ja. Åh, håll käften din! Det här var... Fan har jag blivit skutt ifrån? Åh, där uppe! Okej, jag ser ju... Oh shit. Jag är nöjd att bruka en nyckel på. Jaha. Jag har noll vapen så effektiv mot jävla robotarna. Brukar du elementals? Jag har flamme och slag. Chock är bäst mot. Ja, men jag har inte det nå. Jag hade det sist, husker jag, men så bytte jag inte huvudvapen. Där är han. Control core supply deep. Ho! Ow. Där är jag. Serve your circular. Jag bara hör dig. Och så skit på mig. Där. Fan blev det? Där var. Nice. Åh, shit. En sån är en sak, ja. Jag ser den. Jag bara väntar på att shoulder ska få se. Nej. Au! Varför klarar jag att sätta fyr på den? Får det han med metall? Jag tror det är därför. Då
Har skam smelt? Nei. Ja, det er vel ikke sterkt nok varme. Oh my god. Hva? Oh shit. Jeg trodde det var Constructoren som bare regena helt fullt, men det var en gunloader som spawnet framfra. Au! Sånn. Hva i helvete er raketta kom fra? Den Constructoren, selvfølgelig. Den er jo død. Den kommer fra rett fra han døde. Der på den. Når han dør, så burde raketta hans også gjøre det. Det er sånn det er på Call of Duty, ja. Ja, kom igjen, dør. Oh, shit. Faen, jeg skulle ikke kastet den. Jeg trykte feil knapp på melee. Sånn 3-4 ganger. Jeg mistet alt av armoren min på grunn av det. Det er en RPG-loader som skyter rakettene. Akkurat når jeg skulle komme opp og skyte. Ja, nei, har du drept den, nei. Ja. Jeg hørte noen som landet her borte, men... Sikkert opp på taket. Ja, jeg vil tro opp på taket. Ja, det er noe. Jeg har 11 skudd igjen på skarpskytterrippet med. Mindre nå. Eridian! Åh, oh, fuck that, man. Ja, det var ikke så vanskelig. Jeg var ditcha deg, ikke var rett bak deg. Nei, jeg driver og luta granater. Ja, jeg var rett bak deg. Jeg hadde full kontroll. Jeg brukte deg som agn, mens jeg bare sto bak deg og skjøt. Det er det jeg sier, du er en masturbator. Ja, jeg har trent meg på deg. Jeg har brukt deg som trening. Hæ? Er du en chronic masturbator? Er du en chronic masturbator? Det vet jeg ikke godt. Jeg? Som i kronisk masturbator? Ja, ikke enda, tror jeg. Jeg har ikke kommet så langt på vei. Tjukker, det er så jævlig enda. Oi, her! Jeg vet ikke om jeg prater på fransk. Oi! Dritt. Skal vi kjøre den? Jeg tok den andre, jeg får selge. Sånn. Renat har fulgt. Jeg hater at man må gå hele denne veien, for så å snu og spreng tilbake. Bare for et par dollar. Par loot. Som ikke er bra engang. Looten er ikke bra i det hele tatt. Som han ene sa, over 1 million gunnere i det her spillet, og over 99% av de er drit. Akkurat. Snill. Ja. Så grei fyr. Oi. Heil effektiv against armor. Ja, dårlig da. Jeg hadde finnet en granat etter en plass her. Er det noe bakom her? Nei, bare en lang vei ned til døden. Explosive og explosive. Blast radius samme, mer damage. Åh, shit. Ja, du har support plassert. Kommer du? Ja. Hører du noen som skyter oppe? Buzzard. Jep. Der ble våre buzzard skutt ned. Åh, no. What's that? Åh, shit, det er vel... Her er butikk. Jeg håper ikke det her er der jeg tror det er.
That force field protects the final door to my chambers. It will only deactivate once you destroy the bunker. Jag har fyllt på allt, så att säga. Så. Regna med att inte dra katten. Oh! Damn! Det var reloaden min. Jag syns det på en bit runde med. Ja, prövde att träffa med den. Men du är förfärligt dåligt att skjuta med tanke på att hodet mitt är så pass stort som det. Med tanke på att hodet mitt är så pass stort som det. Hey, reloaden, du har inte så mycket tid att sekt på heller då. Och han flyttar på vapnet hela jävla tiden mens han reloadar. Så du vet inte hur han kommer att kasta. Flyttar han på sikt då? Då? Nej, men han driver ju och fäcklar med den konstant. Fäcklar med han hela tiden. Hur fan är du då? Jag är på toppen här. Åh, herregud. Det är en kanon här. Åh, herregud. Det är där jag tror det är. Ja, det är det. Gruda. Nej. Jag gläder mig. Yay, rakett. Det här kommer bli ett kluster. Nej då. Ha lite tålmodighet. Jag var tålmodig sist gång. Ja, men då har du inte mig här. Det är ett vävkjul. Klarte det, men med masse anusströpp. Masse vad? Anussmärta. Ja. För den här robotfanskapen, de bara fortsätter att spana. Okej. Destroy autocannons. 2 av 11. Det är laser här då, ej! Ja. Nice. Lasern, hvis du skal unngå den, så stå opp i høyde. Jeg gjør det. Ah, ja, ok. Ja, glem det. Ja, veldig. Ok. Ta ut av kanonene før de tar flyen. Jeg gjør meg med, da. Ah, shit. Jeg klarer det. Kan du hjelp? Ah, der var kanon. Jeg så han ikke. Well, fuck me! Fuck you! Ow! Fan, jag har kukrobotar. Åh, fan, laser, helvete! Oh, shit! Åh, oh, fuck! Du, säg ifrån och lös den. Jag kan inte. Ah, shit. Åh. Jag måste byta position. Åh. Åh, lös det. Ja, det är han död. Ah, där är kanonen. 10 av 11. Vad är det? 11 av 11? Nej, nej, det är... Jag byter position. Det är en sista kanon. Jag vet inte. Jag trängs så jävligt sniperskudd. Jag ser ingen skudd heller. Massa loot på backen. Jag tror vi ska gå vidare då. Nej. Är du säker? Ja. Du kan ju spränga runt lite sån i cirkeln som är runt här, men det är i mitten där vi ska fortsätta. Och se sån farn där med skorna att det kan. Oh shit. Ja. Taliban robot. Du kommer att shit bricks när du ser farn där med. Åh, jag fann den sista utav kanon. Det var fan här nere.
Jeg kommer bort til deg. Ok. Det er ikke vits. I protect Angel with nothing but a couple of bots and some flimsy turrets. You see, you're not at the bunker right now. The bunker isn't a place.